Hej! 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 Är du? Hej, ja. Till dig? Oh, wow. Tommy, hej! Hej! Ja. Jag menar... Jaha, Micke, vad fan håller du på med? Ja, men det är dags att rycka motorn nu här nu. Nej, så det är någon... inte. Ja, och, jag är inte riktigt än, men... Jag tänkte ta med oljan först, för service. Men, ja, precis. Och så är det lätt att sälja. Service är ju vanligtvis så jävla dyrt. Olja är dyrt. Mm. Men vet du vad som är billigt? 5 liter tvål. Tvål är jävligt billigt. Lika basic. Jo, det är så här. Det är dags för stor service på bussen innan vi turbokonverterar den. Och... Turbokonverterar? Så... lägga oljan. Det är egentligen behöver vi olja. Vad gör det? Det liksom rengör ju och så smörjer det. Och det är i princip samma sak som tvål. Så att... Jag ser ju tvål, är det den? Ja. Ja, färgen är mycket finare än olja. Ja, har man röd tvål då går ju fortare, för röd det är snabbt. Du får skjutsa den av mig så får vi se vad som händer. Kan man till. Som förlängning. Hur fanns, hur hårt sitter det där då? Ja! Okej. Okay. De har bytt en gång och aldrig mer. De har knack. Ja, det är Tim som har serva. Det är ingen mening. Ja. Jag får möta knacken. Hur fanns hårt sitter den där pluggen? Vill du känna? Ja, det vill jag faktiskt. Det vill jag. Tim, gör det. Åh, fuck. Det var den kepsen. Det var den kepsen. Med keps. Med kepsen. Kan någon gå? Fan, men då har inte han förlorat pengarna. Åh! Titta, han gör någonting själv. Där. Ja. Jag torkar på olja. Hur fan sitter han så? Filma i skärmen. Så vi har. Ja, förutom att du drar åt den, men annars... Nej. Jag prövar på båda hållen. Right and right and left loose. Ja. Precis! Allt är bara löst. Ja, gick löst på en gång. Den är bra. Den är lätt. Oj, kameran var inte igång, Micke. Hoppsan. Fick lösa. Ja, om man drar åt rätt håll, då lossnar de. Jag testar båda hållerna. Du filmar i huvudet, du vet så. Ja, men jag har inte... Ja, förresten. Ska ni reta mig för det som hade fucking GoPro upp och ner 7 av 10 klipp? Team, det kan ju Joel vända på. Ja, men ändå, det är sjukt irriterande när det händer hela tiden. Ja, men vi har tid. Han. Men det duger inte att vända, nu ska du ta någon kanal heller. Hej. Som ni ser är det ett litet framtidshopp här, för motorn vi håller på att mörda just nu, den är inte ens kvar i bilen. Självklart ska ni få se när vi bryter ut den också, bokstavligt talat. Men det är... förmodligen nästa video, men jag vill ta tillfället i akt och gå igenom lite mer detalj om hur videos kring det här projektet kommer fungera framöver. Videos i allmänt kommer fungera framöver. Så jag tänkte att vi pausar den vanliga videon lite grann emellanåt och snackar lite grann medan jag passar på att rensa upp lite grann extra här inne. Vi kommer säkert plocka på oss en del nya tittare med det här projektet, och ni som varit med ett tag vet att vi inte alltid stabilast när det kommer till att lägga ut videos. Eller talat har blivit lite av en meme här omkring. Hittills när vi har gjort projekt så brukar jag inte lägga ut videos förrän projektet är klart. Och spontant kan man ju tro att det bara är för att jag är lat. Och delvis sant, men det fanns ett par anledningar till varför vi gjorde det så. Först och främst så tillät jag mig att göra så här introsnuttar och så vidare. Sen är det också lite lättare att redigera kring, för om jag vet att vi får problem med någonting i slutet av projektet så kan jag lägga mer fokus på det när jag gör videos i början. Bra exempel med det är bakvagnen på 360 faktiskt. Men från allra första början så var det ironiskt nog största anledningen för att vi skulle kunna lägga ut videos stabilare. Men allt eftersom att fler projekt har kommit ut så har jag dels inte haft lika mycket tid att redigera längre. Och sen när jag väl har tid att redigera så är det inte alltid som jag vill spendera min tid med att göra det. Nej, YouTube-grejen är inte någonting vi försöker livnära oss på direkt, och det är inte ens någonting vi riktigt aktivt försöker växa heller. Vi gör det för att det är en kul grej, och växer det så växer det, och då är vi såklart väldigt tacksamma över. Åh, olja överallt. Micke, den är ju typ fräsch under. Ja, jag vet den är typ fräsch under. Den är, eller ja, helt okej i alla fall. Det är 6 koppar rör som går bakåt. Ja, tack, jag vet. Tom! Ja. Ja, Tom, vanliga Tommy! Vadå med Tommy? Ja, men sluta pumpa och börja hälla. Hallå, Tommy får pumpa bäst fan han vill här. Ja, det är 10 flaskor. Vilket lyx. Vet du, jag kan speeda upp den också. Det är bulten upp! Ja, men nej, du ska inte lyfta så det blir så här fint.
Alltså Tommy, han borde jobba på en bar, han. Titt armen. Och så träffar du påsen. Oh. Hey. Har du räknat på hur många du behövs? Ja, det tycker ni är 5 liter tror jag. Kolla, dubbel. Dubbeln. Det känns som att du vill lägga på pornomusik. Nej, Micke! Kamrem! Åh nej! Inte på lämmen! Alltså det är som typ... Ja, du ska köpa sån här sagbonacqua med grot. Du fuckar på mig! Jävla barn! Att jag aldrig kan bete er. Du ska bara 5 liter i och... Ja, jag vet inte vad. Jag fyller på olja, jag styr där lite. Det kan vara 7 liter olja som ska vara igen egentligen, jag vet inte. Nej, säkert. Och ska vi ge en trippel? Trippel? Nu är jag såhär. Tim, vill du vara med? Vill jag det? Ja, jo, det är klart. Kom och häll den här. Oh, the fuck you. Nej, men vad? Ingenting ner i motorn, vad fan. Men det är gott att tvätta också. Ta in och ut. Ja. Vad är det alla? Ja, men när du kört den varm. Vad är det? Nej, det är väl en ren motor som man blir på insidan, Micke. Ja, det var lite skvalpig. Vad är det för dag idag? Jag vet inte. Lördag. 3 oktober. Ja, men det här, 2021. Det här, den 2 oktober, förlåt mig. Jag vet inte om jag har nämnt det, men de här bussvideosna, när de väl har börjat komma ut, då tänker de komma ut typ 23. Fallande istället för så som vi har gjort. 23. Du har aldrig gjort någonting. Idag är 2 oktober. Ja. 3? Nej, 2 oktober 2021. 2 oktober 2021. Ni kommer se det här kanske februari 2023 om ni har tur. Mm. Kik nu när det kommer ut innan nyår, du ser jävligt dum ut. Anledningen till att det här projektet inte kommer funka att göra likadant har inte så mycket att göra med att det är speciellt stort eller komplicerat eller kommer ta lång tid. Alla de sakerna är ju delvis sant, men jag tror inte att det är speciellt mer komplicerat än vad 360 var till exempel. Det är nog ganska snarlikt 360 faktiskt om man jämnar ut det. Det är bara det att delarna som används är på en helt ny nivå. Och på grund av att delarna är på en helt ny nivå så är priset också på en helt ny nivå. Så största bromsklossen är kapital. Jag tror att många känner igen sig, men det finns helt enkelt inte tillräckligt med klirr i kassan för att få in delarna snabbt nog. För att göra klart det i rimlig tid. Utan det här är garanterat det mest ekonomiskt påfrestande projektet jag någonsin gjort och förmodligen kommer göra, ärligt talat. Om jag säljer 360 så kanske jag skulle kunna hela klart till i slutet av säsongen, men då har jag också ingen bil att köra under säsongen, så att, och det tycker inte jag känns värt i alla fall. Så om vi hade gjort det här projektet, som vi vanligtvis brukar göra projekt, det vill säga vänta tills det är klart, så hade ni i slutändan fått vänta till sommaren 2023 kanske för att få se någonting. Och varken ni eller jag vill det, för att det är för länge. Så videos kommer ut allt eftersom vi jobbar på bilen. Glappen däremellan får vi fylla upp med det sista med 360, sheriffen, isbilar och iskörning. Vi har några andra små projekt vi funderar på att göra också, men vi får se. Så det blir en ny video om den här, där det finns något nytt att visa. Har vi en sån tigersåg? Ja. Ja, men ge mig den då. Nu ska de göra så här. Så ni ska göra rakrör på honom? Nej, det finns inget rör nu, så vi ska sätta dit Augustin. Det är ett helt okej blad. Ja, vi har bytt. Och det är rakt. Ja, men jag har satt dit den när jag kapade av den. Det känns betryggande att Karl kommer ut och tar med tigersåg. Vänta. Det finns inget avgas som vi ska... Just det har jag hoppat. Det finns ingen strom. Kapat vid katten. Strom! Jo, men här ligger inte platt. Jag trodde det skulle vara slut. Ja, men Duracell är bra, men inte... Det var inte bättre. Nej, det var inte samma. Det är inte som på reklamen. Nej då, jag bara väntar på att prickarna ska försvinna. Jag vet inte vad som händer. Va? Ställer du upp för fort? Ja, det stod inte. Är du döende? Ja, förhoppningsvis. Nej, det är bara skärmen. Det ska du ha efter du vek upp hjälmen igår.
Ja, det gör jag. Jag satt och svetsade. Och så, så här, tog kollen genom hjälmen. Kom, den här viker upp hjälmen. Och svetsade en stund. Bara, behöver en liten, liten ljuddämpare, ja? Du har det på nu, eller? Ja. Jag bara träck in en som jag hade liggande. Vad är plan nu? Ska vi... Ingen. Ska vi... rulla fram han så... Vi kan kolla en låt först bara för att... Provstart. Bara supersnabb provstart. Ja. Mm. Bara kolla hur han låter. Starta. Vi gör det och sen då... Sen startar vi kameran då. Det kommer ju blåsa ur det hela ljuddämparen direkt. Ja, turbo! Coolt! Nej, det var inte så farligt. Nej. Ska vi kan rulla fram man till porten. Om den sprängs. Exakt, så att det sprängs ner i... Ska du flytta Audin här? Nej, den sprängs. Får du med då? Varm får du med då? Flytta nu. Ja. Flott. Och en, och två, och... Den kan ju inte väga mycket. Jo, bromsa, ligger på något här. Och så har vi, ifall det tar för lång tid, då har vi gaspedalen här, som vi kan justera. Så här och sen kan vi justera så där. Ja, nu har du sabbat den där. Hämta en ny. Joakim. Hej! Välkommen! In the nick of time. Vi ska ju precis starta, så tror vi grinden öppnas. Vi bara, vi väntar med det här tills vi vet vem det är. Ja, då ska vi starta. Ja, precis. Ja, nu ska vi. Ja. Är vi redo? Ja. Så ser biten med videos ut och det tar oss ganska smidigt vidare till nästa punkt. Så vi kommer som sagt mest troligen inte hinna ut någonting med den här under nästa säsong så som det ser ut nu. Men trots det så tänker jag göra mitt bästa med att försöka snabba på projektet så mycket jag kan. Så jag har börjat sälja av en del saker jag inte behöver längre. Tagit på mig lite mer jobb åt andra som jag vanligtvis inte skulle ha gjort. För att liksom försöka förbereda kassan lite grann. Eller snarare försökt laga kassan, för den har redan fått sig en smäll utav alla delar vi har plockat på oss hittills. Men vi har också för första gången tagit på oss att göra en sponsorgrej. Och jag har alltid varit lite emot att göra sponsorgrejer. 99% av erbjudanden man får är alltid helt orelevant till både kanalen och projekten. Ska man inte använda det själv på projekt när man faktiskt bygger, då är det lite så här, känns lite Men som sagt har vi en deal spikad. Inga jättegrejer, men all hjälp som jag kan få vid det här skedet tänker jag ta emot. Ni kommer få se om en video eller två, men det är klassiker inom svensk bilcommunity. Och vid det här skedet slår jag vara med att en del av er tänker jag, men kan inte bara försöka leta sponsorer till hela grejen då? Eller åtminstone så mycket som möjligt. Ja, men förmodligen nej. Så anledningen till att man mest bara ser såna här konstiga, orelaterade sponsorgrejer är för att de man vill få sponsring av, de behöver liksom inte försöka använda små YouTube-kanaler som reklampelare, för vi vet alla redan var de är. Utan istället då blir det att vi måste gå till dem och be om hjälp. Och då måste vi även ha någonting att erbjuda dem. I alla fall någonting mer än kom igen, det blir kul. Och det enda som vi och alla andra har att erbjuda, det är uppmärksamhet i princip. Nu är vi en väldigt liten kanal, har jämförelsevis ganska liten följning online. Så i så fall ska vi försöka övertyga någon om att det här projektet kommer liksom boosta oss på ett sånt sätt att det kan vara värt det. Så att då måste de ta lite av en chansning på en gång. Kommer det här projektet boosta oss som kanal? Förmodligen. Första avsnittet är redan ute när jag spelar in där och enligt statistiken så pekar definitivt uppåt i alla fall. Men jag är tveksam till att det tänker vara tillräckligt för att övertyga någon jättesponsor. Men vem vet, i och för sig, jag kan ha fel. Om framtiden av mig som redigerar det här har några nyheter om den biten kan du väl skriva det nedanför. Det blir tråkigt, vad fan är det? Det här är ju
tack för att du tar det här. Few minutes later. Ändå så gick han längre, men jag trodde att han skulle gå. Han luktade. Det var en bra devalstopp, va? Jag trodde han började skriva. Hör du, Tommy! När chokladpinnarna överlevde. Den ligger här. Ja, måste provstarta. Det ser ut som att någon... Det var ingen mål att gå. Ja. Det kan komma på en cylinder. Ja. Jag gillar att man ser alla bubblor. Det är ju typ som Sierra. Vilket är din motor, Alexander? Åh nej, min motor. Han luktar väl konstigt. Ja. Han är man... gammal men du. Är det nu som... kommer start. Ja, just kom. Kompen flög ut därifrån. Ja. Typiskt. Ja, det blev förvånansvärt länge för våran GD mot dem. Ja, jag trodde han skulle börja knacka på en gång. Ja. Men... Tål är bra skit. Ja, jävligt. Hur ser det ut nu om det tar man då? Ja, det är rent förmodligen. Lossa bort och plugga och så slangen i toppen och följ djuren. Vad var roligt om man tog sig. Så du kan sälja motorn. Fick någon vin och blankar där. Ny renoverad. Då kyler du ner den, då kanske han startar sen. Ja, det går. Men E34 min han skar. Mm. Och han slog i 5 månader. Och sen var det bara starta den. Mm. Och jag prövade dagen efter. Vi var liksom och bröt den och försökte få lösa. Men det gick inte. Och så stod han över vinter. Sen var det bara starta den. Mm. Ja, så nu väntar 5 månader. Ja, precis. Jaha. Det var det där. Fan, då tömmer man kanske bara massor med ett jobb. Men när vi kan ju tömma när vi tar ut den, lyfta tråget och kolla. Mm. I så fall, istället för att hålla på med det nu. Ja. Ska du rulla bak då? Ja, jag bara knuffa in den och sen börjar jag rycka bort grejer på riktigt. Ta bort kavlan. Så här ser det ut när man tankar motorn med tvål. Åh, här kommer klumparna. Mm. Oh. Det är lite lustigt för han luktar fan tvål också. Det stinker. Stinker rött höll jag på att säga. Men vad det nu var för färg. Färg, smak. Smak, lukt. Så någon riktig sponsring är väl inte en möjlighet i mina ögon. Men något som är en möjlighet dock. Och något som... jag tycker det låter lite roligare faktiskt. Är om ni tittare som vill såklart kan få hjälpa till och stödja projektet direkt. Så det här är en idé som jag faktiskt snodde utav en tittare som kommenterade en jag tror det var Instagram posten där vi bestämde att vi skulle stänga av vår reklam på YouTube. Och jag tänker följa upp på hans idé faktiskt. Vi har ett nytt klistermärke på hemsidan. Det ser ut så här. Och tanken är såklart att de är dyrare än vad vi vanligtvis gör klistermärken. Men att som sagt, det är liksom till för de av er som vill stödja det här projektet och liksom försöka skynda på det så gott det går. Och det är absolut inga press eller förväntningar på att sälja ett enda utav dem. Det här projektet kommer bli klart oavsett. Jag har börjat med det och då måste jag avsluta det. Så är det bara. Så att det är som sagt bara om ni absolut vill hjälpa till och kanske snabba på lite grann. Jag funderar också på att göra någonting, typ några extra kul grejer ifall man köper flera utav dem. Så att
Vid det här laget har jag säkert kommit på någonting och det står på hemsidan i så fall. Så att gå in och kolla sen efter videon. Och sen tillsammans om vi kanske till och med lyckas plocka upp en sponsor till någonting i alla fall efter vägen. Så kanske vi kan få ut den innan nästa säsong är slut i alla fall. Men det är inte det enda, utan vi har även en ny JDM-inspirerad sköld på hemsidan som ser ut så här. Och den var faktiskt tänkt till någonting annat, men den blev så cool så alla vi i crew ville ha egna. Men det var väl det för mig den här gången. Och nu tänker jag säga någonting som jag aldrig har sagt förut, men jag tycker att det här projektet förtjänar det faktiskt. Se till att prenumerera. Jag vet att de flesta av er inte prenumererar. Det säger statistiken, mer än hälften av er är inte prenumeranter. Så att om alla ni som inte är prenumererade men är här och kollar, bara bip boop. Sen tycker jag definitivt att ni borde dela mer av vad vi håller på med till någon som ni tror kan uppskatta det. Eller en vänskapsgrupp eller någon Facebookgrupp eller något sånt där. Men var inte konstig att spamma random kanaler och grejer, det är weird. Men det var allt. Så att, tack för mig den här gången. Så syns vi i nästa video igen.